jag göra. Rulla till Olle, man vet inte om det. Nu står Olle in och duschar. Jag har literally städat hela köket, men det är fortfarande mycket kvar. Jag har plockat ur disken och satt in ny disk. Jag har städat köket, jag har städat toaletten. Det är mycket kvar här ute också som måste göras. I alla fall, så Olle gjorde liksom frukosten här igår. Det enda osten vi hade hemma som vi alltid äter hamburgare, det är cheddarost. Så igår så provade vi att ta i cheddarost i äggröran. Och det var jättegott. Alltså jag blev typ chockad. Jag har duschat och de har gjort äggröra med cheddar cheese. Kryddgott. Svidigt. Säger de dagens väder då? Aldrig regnat min födelsedag. Förrän typ 3-4 år tillbaka. Och har det regnat varje födelsedag. Nu ska jag iväg och fixa lite grejer. Och sen ska väl jag fixa mig själv. Först jag ska göra är att köpa munkar till älsklingen. Han älskar munkar. Det blir... Jag tänkte att det är klart att han ska få munkar på sin födelsedag. Han älskar munkar. Jag gillar typ mycket munkar, men... Efter jag köpte munkarna har jag köpt lite grejer och sånt. Jag är fly förbannad just nu. Jag spenderar 2 timmar utanför en körskola. Om ni inte visste det, Olle har inget körkort. Jag skulle lägga mina pengar på massa så här övningskörslektioner till honom så att han kan ta sitt körkort och liksom stå för de kostnaderna så att han kan ta sitt körkort. Men jag tillbringar 2 timmar i regnet. De kom aldrig, de dök aldrig upp. Vi tar en annan körskola istället. Jag är faktiskt jättesur. Jag behöver få bättre humör snart. Jag ska fixa mig. Dricker lite kaffe nu. Amanda har varit ute i regnet. Var lite ledsen när hon kom hem. Klockan är så mycket som 14.12. Och jag ska åka iväg till Amanda och Olle. För att idag följer Olle och Jennifer år. Jag ska fira båda idag. Men jag börjar med han. För att det drar vi med hela familjen liksom. Så varför är linsen smutsig på dem? Men ja, nu ska vi dra så inte de får damm på mig för att ja, jag kommer alltid sent för jag är världens tidsoptimist. Kolla vilket ruttet väder. Här har vi Olles present också. Tjena! Det var ju ovänt. Oj, vad fin! Fått en blomma. Hej! Morgon idag. Bra. Vad är det som för sig går? Nej. Får inte börja hålla på och köpa massa grejer och sånt nu. Det är inte bra. Nej. Det är inte bra. Va? Vad är det som händer? Det är tårta. Det är 2 olika tårtor. Den. Oj. Det är chokladtårta, men jag vet ju att du är lite kinkig. Så då har vi lite sötriga maräng och sånt. Då blev det en italiensk maräng typ. Gott. Den har jag aldrig smakat. Så det... Nej. Jag ser det att det är fin maräng här. Nice. Sån. Dammsugare. Nice. Ja, men sluta. Sluta. Lägg av. Men ni ska inte köpa present. Jag sa till dig att du inte ska köpa något. Och din förälder ska definitivt inte köpa något heller. Ja, det är inte... Ja. Det är inte bra. Jag gillar inte detta. För jag känner mig alltid återbetalningsskyldig då. Här är en massa kaffe. Jag ser det. Bella, ja! Hej! Tjena! Här är min mandis. Jag slog sönder min handled för en halvtimme. Därför går du arg. Ja. Amandas temperament är fan att leka med alltså. Det är fan livrädd. Oh my god. Vet, det är så sjukt. Vad halt det var. Är det? Jag trodde det var vatten först. What the fuck? Varför det? Jag vet inte. Men kanske min balsam spred mot jord. Man tror inte om att jag har så här temperament. Nej, men hon har det alltså. Hon ser så söt och snäll ut. Men insidan hörni. Jag har inte sagt. Men nu har jag kommit då. Här är lite jordgubbar också. Så jag fick för en stund sedan literally ett dampanfall. Och jag slog sönder min arm. Men det är ingenting jag behöver prata om sådär. Det är bara mina problem jag har med mig själv. Jag kan säga sjuka aggressioner som inte jag kan hantera. Jag har världens bästa mamma. Mamma har fixat det här. Hon har fixat en fin tårta. Hon har fixat choklad och en annan jättegod tårta. Massa kakor, jordgubbar. Men det är inte prestationsångesten, det är bara att jag kan typ inte fixa en bra födelsedag. För att jag är typ helt dum i huvudet tänkte jag säga. Nej men alltså seriöst, alltså, jag har problem. Alltså jag är väldigt dålig på att fixa och dona och sånt. Det måste man erkänna ju. Jättepinsamt. Min lilla outfit sådär. Liksom ett litet,
liten sån här. Det fick jag mamma på min födelsedag. Jag är lite låg just nu för att jag har varit jätteförbannad. Jag tror inte ni förstår hur förbannad jag har varit. Jag skäms typ. Städat. Jättefint. Så, får man alltså då filma? Det är så när alla syskon är youtubers i familjen. Usch! Okej, okay, nu ska... Fy fan! Jag vill också. Okej, okay, nu ska vi sätta på de här. Så, vänta där, kan du akta dig? Gorilla-stativ, stå här då. Hatar det, kanske typ 600, det är fan sugen. Oj, 600 pistoler. Är det något rätt håll? Nej, en två skriver man väl så här. Ja, det gör man. Man, det är inte natur och vet inte ens hur det går så står. Ja, du märks att det var länge sedan oss. No hjärnceller. Rekommenderar du naturlinjen? Jag må ha leva ut i 100 år. Jag vill ska ha leva ut i 100 år. Ett frifall för Olle, han lever. Hipp hipp, hurra, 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 hurra. Tack. Mamma, titta bak. Grattis älskling. Ner. Jaha, oj. Nu vet jag vilken kommer störa om. Nej, men det är lugnt. Jag kan bara... Mamma står och skakar rumpan. Vänta lite igen. Jag vill ha en på bil. Jävlar vad rädd jag blev. Grattis Olle! Jag vill inte ha den i ansiktet istället för bål. Nej, men du behöver inte bli så rädd. Det är bara en tårta. Kolla, woo! Kolla vad fin den är. Yeah! Den känns då. Om du blåser ut ljusen och önskar något så får du inte säga vad du önskar. Nej, för då går det inte att uppleva. Massa grejer. Ja, perfekt. Snyggt. Tack så jättemycket på Willys. Ja, och så skulle jag köpa en energidricka. Okej. Okay. Och så frågar han om lägg. Ja. Och så visar han mitt lägg så här. Uh-huh. Och sen han bara, han kollar på det så här. Han bara, kollar på mig. Jobbig kille. Kollar ner och han bara, det här är inte du. Jag bara, det visste jag. Han bara, nej, det här är inte du. Oj. Jag bara, du ser väl att det är jag? Jaha. Han bara, det här är absolut inte du. Jag bara, va? Och sen lägger han Hanna, min kompis, också. Han bara, va? Är du 03? Så är du 17? Men varför skulle du ljuga om att du var yngre liksom? Eller hur? Och han trodde typ att hon var 14. Alltså en skitkonstig gugga. Nu ska Olle öppna presenter, eller vad tycker du, Bella? Jag är inte nervös, jag är spänd. Ja, eller hur, va? Åh, det är de. Skåne. Mm. De ser man överallt. Ja. De är jättefina. Ja. Varför man har den? Stockholm, Skåne, New York, allt vad det står. Tack så jättemycket. Mm. Jättefin. Mm. Skåne. Fint. Wow. Jag går förbi så vi kommer att titta när ni badar. Åh, jävlar vad fina. Oj, vad fint. Mamma, vad sa du? Ja, hej, hej. Gör så. Va? Inga problem. Vadå? Vad? Jag har tänkt ting. Kom. Nej. Oj, vad fina de var. Får du ölglas till ölen? Ja. Jättefint. Om man vill ha massa knivar. Vill man inte ha massa knivar, då behöver man inte. Va? The last present. Papegojkort. Vad är det? Står inte det? Papegoj. Det står så här, vi ska skaffa ett husdjur som är papegoja. Nej! Filur! Okej, let's face it, de flesta blir inte vackra med åren. Men det är ett undantag, för nu är det dags för en ny penisförlängare. Kram, Mandis och familjen. Amanda! Vad har du skrivit för något, Mandis? Va? Okej, det där har inte jag varit med skrivit. Ja, visst, vi är med på det. Ja, visst, men vad är det för vad formulering? Vad är detta? Det är ju oh jättelikt. My god. Nej, nu blev jag rädd. Ja. Oj, när kan du ta. Detta är kanon ju. Trafikskola. Suverän. Ja, 15. Tack så jättemycket. Så jättemycket. Varsågod. Tycker jag mitt kort? Jättebra.
Tack för allt. Varsågod. Kolla Bonnie vilken jävla... Nej men, alltså, jag har typ jag har tappat min talförmåga. Kolla Bonnie vilken livsnjutare. Titta, hej Bonnie! Hej! Vad ska du göra idag? Äta sushi med Jennifer från förra år. Idag igen? Ja, jag äter sushi varje dag. Du gillar inte en sushi nyss? Nej, men nu gör jag. Förra året gillade jag inte det. Då är det dags att äta. Vänta! Nej, bort! Jag fick inte andas! Så, vlogga detta. Åh! Åh! Ja, men Hall, du måste svara på en fråga. Och det är, varför är du i Stockholm? Varför är du inte med din familj i Skåne för? För att jag vill ta det lugnt här nu, sen så kan jag åka hem sen. Så nu ska vi gå äta och fira Olle där borta. Det ska vi. Det ska bli gott. Gillar Olle? Ja, det här är, detta är så gott. Det går på riktigt inte att beskriva. Sapp. Luktar gott också. Skål, älskling. Mm. Kolla den. Alltså, kolla på den. Första hamburgaren som 22-åring. Sant. Eller jag har bara ätit äggröra idag. Gud, jag finkade. Sen har jag en GT med. Figgade. Åh, vad söt den är. Ja, nu ska jag och älsklingskosen äta hamburgare och sen så kommer jag tillbaka. Om ni inte visste det så älskar jag solen gånger. Det är en av anledningarna varför jag köpte lägenheten här. Oj! Vad jävla vad långt den flög. Grattis Olof. Olof Games. Första gången jag träffar Johan ut på sen coronautbrottet. Ja, det har varit en fröjd. Ja, det har varit skönt för. Nu ska jag somna bakom ratten. Nej, det är mörkt. Mm. Älskling, hur var din födelsedag då? Nej, den var lugn och så som jag ville ha den. Den var jättebra. Jag fick bestämma vad jag ville vara. Jag fick bestämma, till och med önska mig någonting. Jag önskar mig ingenting. Jag ville inte ha någonting. Jag ville bara ha en lugn dag här hemma. Och sen så fick jag önska restaurang också själv. Sen kom gubbfader Johan också. Mm. Mm. Fint kul. Så nu har jag tvättat av mig sminket och ja, alltså mascaran då. Jag tvättade av mig mascaran. Så. Och jag ska lägga den här ansiktet. Vet knappt vad det är själv. Men jag lägger den bara nu. Det gör jag. Det är andra gången någon som provar den här. Så kan vi se hur den ser ut på. Otroligt. Så här kan det se ut. Det blir lite bubblor eller någonting. Jag vet inte, alltså jag hittar det här. Vi kollar igenom förrådet här om dagen så bara hittar vi någon sån här face mask. Jag vet inte knappt vad det är själv. Det börjar bubbla. Sjukast jag sett. Vad är detta? Okej, babes. Nu ska vi sova. Jag och Olle. Godnatt. Nu ska jag spela fotboll. Hej då. Oj, dolt ljus. Hej hopp. Hallå. Vad gör du? Jag är här. Vad gör du här? Är med en Ellie och dem. Du är längre än Bella, hur känns det? Hur lång är det? Typ 1,58 eller? Ja. Mm. Bella är typ 1,58 också. Ner med skorna så blir jag jävligt bra. Nej. Varför inte? Men för det är pin. Men säg då. Nej. Säg. Nej. Säg. Nej. Crossbar challenge, otroligt. Sämst på här, men okej. Okej, babs. Crossbar challenge, det blir otroligt. Nej, men du snuddade, hörde ni? Oh my god, du snuddade, jag lovar. Om jag hade zoomat in så hade ni sett att det där snuddat. Jag lovar, den snuddade. Du får inte ta med det. Nej, förlåt, men det var lite kul. Du får inte ta med det. Nej, i alla fall, vad ska du nu? Jag vet inte vad här ta, sen bada. Okej. Okay. En grupp här som jag typ ska träna eller något. Jag har challenge med. Du ska inte vara med. Nej. Alltså jag kan eller? Kan inte du vara med? Nej. Nu ska vi köra crossbar challenge med de här fina tjejerna. Är du där? Ska du börja? Ja. Ja. Hej allihopa! Och välkommen till min video! Idag så tänkte jag visa den här personen. Hej! Vad gulliga du är, vad söta! Jag vet att jag är söt! Ja! Jättesöta, gudar! Hejsan! Hej! Hej! Min TikTok!
Och nej, nu börjar den. Isa.allan4. Följ också mig, MCs. Och två S i slutet. Far. Nu händer det grejer. Signerar du skor, Olle? Yes. Fint. Är det dina skor? Ja. Ah, fint. Jag har faktiskt spelat i den här klubben och det här är min. Vad som du vet. Köpt två solstolar, va? Så hemma igen. Nu är det så här att vi har liksom ett ställe här som är lika stort som det här som inte används. Så att, ska vi fixa stolen nu? Ska vi. Jättegosigt. Jordgubbsglass, strawberry cheesecake och grannen. Så snällt. Olle har fått för sig att han ska bada, eller hur älskling? Ja, jag ska faktiskt testa för det är superduper varmt. Jag ska bada här. Så, nu får vi se om man ser mig då. Nu ska jag hälla åt, ser man mig? Fruktansvärt kallt. Nej, det är faktiskt väldigt skönt. Oj, igen. Igen. Nu är du, nu går det. Kom. Så, efter vi badade så solade vi lite till. Sen däckade jag typ, för jag blev jättetrött. Sen gick vi in i duschen, sen började jag må illa. Ja, nu sitter vi här ute efter många om och men. Men nu, vi ska äta kött och lite söt potatis, pommes och sånt. Och sallad och tzatziki till. Värsta, ni får prenumerera och trycka på din klockan. Så ses vi nästa video. Och puss och kram, skumbanan. Love you. Hejdå.